När solen lyser är det ju underbart att kunna sitta ute och zooma. Eller gör jag det? Nej, du kanske tror att det här är en helt vanlig virtuell bakgrund. Men det här är en funktion i Zoom som heter Immersive View. Och den har lite speciella egenskaper som skiljer den från den virtuella bakgrunden. För det första är det så att när jag väljer Immersive View så blir det en fokusbild för alla i mötet så att alla kommer att se den här bilden. För det andra är det så att i en immersive view så kan jag ha en kant, vilket gör att jag kan gömma saker som ska synas lite senare i mötet, men också att jag kan få det att se lite mer naturligt ut. Jag kanske till exempel har gömt min kaffekopp. Och den tredje grejen som kanske är det allra största med immersive view är att jag behöver inte vara ensam i den. Om jag har en kollega med mig i mötet så kan vi båda två vara i samma bakgrundsbild. Jag ska ta och ställa ner min kaffekopp och så ska jag visa dig hur jag åstadkom det här. Du hittar funktionen här uppe på View och här väljer du Immersive. Och här finns ju då några stycken färdiga att välja mellan och i så fall är det bara att klicka på den som jag vill testa. Men jag tycker det kan vara ganska trevligt att ha en helt egen bild. Så jag har tagit några olika foton och för att välja ett av mina foton så klickar jag på Add Custom Background. Och så letar jag upp den mappen där jag har dem. Och det som då är speciellt för de bilderna jag har valt att ta är att jag har sett till att ha en helt rak kant i dem. Det är det trixigaste med hela grejen. Så jag väljer en av mina bilder. Och hade det nu varit så att jag var i det här mötet tillsammans med en kollega och ett gäng studenter så hade jag även varit tvungen att välja att jag vill placera deltagare manuellt och så i så fall skriva in mitt namn och kollegans namn i den här rutan för att välja att det är just vi som ska hamna här. Nu finns ju bara jag så att då kan jag lika bra köra automatiskt. Och när jag har gjort det så klickar jag på start. Och då hamnar jag någonstans långt ner i ett hörna. Men sen är det bara att klicka på mig själv och dra mig dit där det blir snyggt att ha mig i just den här bilden. Och göra mig så stor som det passar. Och hade jag då haft en kollega så hade jag alltså fått dra och flytta på kollegan också. Och där blir ju det bökigaste att se till så att vi är lika stora och att vi ser vettiga och proportionerliga ut i bild.